Du har ju ett väldigt högt tempo, tycker jag. Hur får du inspirationen? Det ska du göra en research. Jag är lite nyfiken hur researchen går till också. Men också, vad får du inspirationen när du har hela tiden det här tempot, marknadsföringen och ständigt de här utvecklingen både på karaktärer och på handling? Ja, det handlar återigen, som jag säger, att min kärlek ligger alltid i berättandet. Och jag tänker alltid på att det är ju jag tror det var Anders Lamott som sa att det är läsandet som har tagit oss hit, att det är ju berättandet som ligger nära till hjärtat eftersom jag läst så mycket. Och det höga tempot ligger nog i att jag alltid får inspiration från film och tv-serier. Jag började en gång att skriva filmmanus. Jag gick en oerhört väldigt, väldigt lång kurs som var hela 2 dagar faktiskt i Örebro och lärde mig om hur man skriver filmmanus, hur man behåller karaktärer och hur man skriver dialoger och så vidare. Men det har levt kvar i mig, för den kursen var om väldigt ganska kort, men den var oerhört givande och jag lärde mig ofantligt mycket just då. Men jag ser karaktärerna framför mig och jag ser Jana Berzelius framför mig, jag ser Mia Wåhlander, jag ser Henrik Levin, och mitt berättande ligger just i det här snabba tempot, och det är precis så jag gillar att berätta, och berättandet är som sagt min drivkraft. Du tar ju också ofta upp aktuella frågor i dina böcker, och den här gången så kommer vi in bland annat på det här med gängkriminalitet och människors ovilja till att prata med polisen och sådär. Hur kom det sig att du fastnade för just det ämnet den här gången? Men det är en intressant fråga, och i mina böcker så har jag alltid 2 parallellhistorier. Dels är det ju Jana Berzelius och hennes strävan i att försöka förstå vem hon egentligen är. Och sen är det också brottet och utredningen kring det. Och det är inte alltid att jag startar mina böcker med Janas strävan efter att förstå vem hon är, utan det kan också vara brottet. Och just i Nio liv så ville jag ju, som jag sa tidigare, försöka reda upp hennes oreda som hon hade ställt till med i Broder Jakob. Så då började just med Janas historia, och sen behövde jag koppla ett brott kring det. Men nu sitter jag precis att pussla ut nästa bok, och då har jag brottet i sig, och så måste jag pussla ihop Janas historia kring det. Så mina historier och mina idéer, de föds väldigt olika faktiskt. Men då kommer vi in på det här på researchen då. Hur jobbar du kring researchen? Ja, precis som många andra författare så jobbar jag väldigt intensivt med research. Det handlar ju inte bara om att försöka förstå hur poliser jobbar eller hur en åklagare i Jonas fall arbetar, utan det handlar ju också om att förstå, precis som i till exempel Pappas pojke, när jag skriver om det handlar om att försöka förstå alla karaktärers arbete och hur, till exempel hur ett hus ser ut på den gatan eller hur den beter sig. Det handlar om det är så mycket research, och jag tror faktiskt att det är lite underskattat ibland hur mycket research vi författare gör, och det ligger enormt mycket jobb bakom till exempel Nio liv. Och jag har pratat med de som inte har läst Nio liv och kanske ska göra det, så kan jag berätta att Nio liv handlar om gängkriminalitet, och det är en pojke som heter Ibrahim som dras in i ett kriminellt gäng, och det är klart att jag har pratat med personer som har varit medlemmar i kriminellt gäng och som har levt under radarn i till exempel Norrköping. Och att höra de här berättelserna, det är klart att det sätter spår. Och de här berättelserna går ju inte ens att berätta om. Men när man går hem på sin kammare och ska försöka göra underhållning av det är väldigt svårt. Det måste jag säga. Mm.